Hela och sen så pushar vi mitt, okej? Okay? Jag har min ulti redo. Ja, min kuk ut det är också klart. Åh, palla detta. Jonas, det är mat nu. Ja visst, jag kommer. Jag ska bara spela klart matchen. Det är det enda ni gör på dagarna. Ni sitter där ventrilo och spelar Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota.
That's more like it. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Absolute choice. Vi sitter här i väntan.